tur på sin fortsätter, men vi tar nästa landskap. Då går vi över till Småland istället, om Nissan istället. Jag har inte badat nu, jag har bara vinterbadat i Nissan. Jag har inte badat i sommar nu när det är varmt. Men... Så det här handlar egentligen om då. Så... Hon, Nissan, den svarta, den mörka, den magiska. Sakta genom vårt landskap flyter, med virvlar och krusningar rinner fram. Sakta, sakta, det mörka rör sig fram, med sina dolda hemligheter och avsikter och egenheter. Kom, kom, ropades mörka vattenrån. Kom, kom, simma med mig i Nissans magiska virvlar och krusningar.